Hej och välkommen till Vita Moskens Youtube-video på Svabbes kanal. Och just nu så befinner jag mig här, som ni kan se. Svante, han är hos sina kompisar. Men jag smöt in i hans hus för att göra lite onda planer. Ska vi göra det? Ska vi göra det? Du ska inte hålla på med dina videos. Så det här är Svantes rum. Vad skulle vi kunna göra för dus? Vad för dus? Ha! Hans tröja. Har vi gjort det, bus? Dags att dra innan han har misstänkt något. Dags att gå. Sådär. Nu har jag lyckats ta hand om Svante. Jag var nyss i Svantes lilla rum. Och en ny steg för nästa plan kommer gå i lås. Nu ska vi bara kolla lite in i huset. Du ska inte hålla på här. Nu har jag gjort en första Vita masken video. Från den gången de trodde att jag var död, så kommer de inte sen den dagen jag kom tillbaka. Så ni kanske kommer berätta för Svante vad jag har gjort. Så det är nog bäst att skriva ner i kommentarsfältet vad jag har gjort. Ses i nästa andra video jag gör.